Nej, det har jag faktiskt inte. Jo då. Jo då. Hej, hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Skyblock! Hej! Hej på dig, Softies. Hej på dig, Whippy. Kanske ni undrar vad vi gör här i Nedder för fjärde gången. Vi är klart. Vi är klara. Nu är det färdigt. Nu är det bara det jävligaste kvar. Och det ska du göra nu. Ja, jag ska ta och... Och det är att öppna. Ja, och hoppas att de inte är arga på mig. Ja. Hoppas så... att de dör där nu också. Vad pinsamt det var ifall det är för lågt. Ja. Vi kan sänka ett steg om det behövs. Fast det blir också väldigt, väldigt svårt. Väldigt, väldigt svårt. Väldigt svårt blir det. När de ramlar ner hela tiden. Så, nu har jag tagit bort... Nu har jag öppnat upp. Ja. Stängt. Ja, du slog sönder ett block. Du slog sönder ett block. Nej! Så. Och... Hopp! Men du glömde den där uppe. Den är på väg. Okej. Okay. Full fart då. Fan se nu. Full rulle. Okej. Okay. Hela vägen. Oh, jäklar! Det kommer kyckling också ja, från ingenstans. Ingenstans! Du kastade ju upp 2 ton ägg förut. Nu dog det folk här. Ja, men vart kom kycklingen ifrån nu då? Ja, han stod ju uppe på blocket där. Jaha, han syndes inte där uppifrån. Nej, det gjorde han faktiskt. Nej, det gjorde han inte. Jag satte ut lite block här så ifall du skulle slå ihjäl dig. Ja, det gjorde han faktiskt. En sak har vi ju glömt, kom jag på. Ja. Det är att göra hål i taket så du kan kasta snöbollar på dem. Åh, nej. Åh, jo, det har vi glömt. Ja, fasiken också. Men det är ju inte hela världen. Nej, det tar behöver vi ju faktiskt inte göra ens att göra detta avsnittet. Men jag vill ju testa. Ja, okej. Okay. Men, alltså, men varför har du tagit bort stegarna härifrån? Vad ska vi göra dem till? Så man kan klättra. Vad ska du upp där och göra? Skit i det du. Ramla ner för kanten? Yes. Ja. Men om vi går upp här då? Det borde vi kunna fixa härifrån. Ja. Stegen på något sätt. Det tror jag. Ja, hoppas på det. Har vi snowballs? Nej. Hur är det med bakpulver då? I got baking soda. I got baking soda. Jag har en pilbåge. Ja. Men vi vet att snöbollar funkar. Måste du använda snöbollar? Kan vi inte bara ta pilbågen? Ja, kan vi väl. Ja, men bra. Liksom. Då tar vi pilbågen. Check. Så, då tar vi pilbågen. Check! Du, förresten, ska jag... Jag är på taket. Okej, har du pilbågen med dig? Ja, men jag ska hugga hål här. Så att vi ser det uppifrån. Det ska du göra. Ja. Du kanske kan gå upp hela vägen och kolla vart hålet placeras bäst. Okej. Okay. Okej. Okay. Ska vi se här. Skulle varit ett nice att ha ett sätt att komma upp snabbare. Ett sätt. Det skulle vara nice att ha ett sätt att komma upp snabbare här. Ja, men vi kan göra en slimehiss. Det kan vi göra. Det kan vi faktiskt göra. Det är ganska billigt. Ja, det är pistons i och för sig. Det. Vi har ju lite klent med järn nu. Ja, det har vi. Vi får vänta lite med järnsaker. Vi gjorde lite onödiga hoppers där, tror jag. Vi byggde med hoppers, ja. Ja, det var onödiga. Ja, men det var 20 järn. Du, jag ser inte härifrån. Vad ser du inte? Ta bara ut vid kanten någonstans. Mm. Vi skulle göra en linje, sa vi. Men vad är det du inte ser? Nej, jag vet inte. Jag kan skjuta där jag vill att du ska göra. Ja. Där. Där blir bra. Hur brett? Räcker 2? 2 räcker. Nu ser jag ju inte någon där. Ja, det är här i alla fall. Okej, jag ser ingen annan. Okej. Min yxa kommer inte räcka så långt, så det får... Åh. Jag tar bara en bit här. Gör det. Jag har ingen yxa med mig heller. Ja, det är fullt. Nu ser jag en som gick förbi där. Nu ser jag en till. Ja, för den som är där uppe, det är den som måste få aggron. Ja. Har du aggro på dem? Nej, det har du faktiskt inte. Jag har icke det. Ser du någon, eller? Ja, jag ser flera stycken. Jag ser flera stycken. Ska jag skjuta på dem eller då? Ja. Men ska eller vänta, jag måste ju komma härifrån. Vänta jag lite. Jag trodde att jag skulle stå där nere och kolla när alla ramlar ner. Ja, vi kan prova. Wow, du har spånen här. Vänta, skjut inte nu. Nej. Du har spånen på min lilla ramp jag gjorde här. Det har du gjort, ja. Där dog han. Vänta, jag måste ta bort de här slimeblocksen här. Annars får vi dåliga nyheter. Åh nej, jag satte slimeblocks där nere så jag skulle kunna hoppa ner. Det gjorde du? Ja,
Då väntar du med att skjuta. Okej. Tills jag har gått ner och tagit bort dem. Det tycker jag att jag gör rätt i. Vart har du gjort av dem då? De är nere på... i gången. Mhm. Då ska pappa titta. I gången här. Men hur skulle du kunna hoppa ner? Nu har du ju slagit hål där uppe i alla fall. Vadå? Det är hål i röret. Nej. Jo, längst upp är det hål i röret. Är du säker? Två hål i röret. Åh, oh, fuck. Jag ska zooma. Jag måste... vänta. Det är inte du som spelar in. Nej. Men jag skulle titta. Jag tar och lagar dem det, sen. Det är två hål där, ja. Kan jag få skjuta på den här killen nu, eller? Ja, nu får du skjuta. Så. Nu sätter jag mig i... i... Ja. Nu sitter jag i... den här grejen. Ja. Vad heter det? Minecart. Minecart, ja. Åker runt och runt och runt och runt och runt och runt och runt. Händer något nere där? Ja då, det gör det. Det gör det, ja. Det gör det sannerligen. Sweet, nu kommer jag ner. Ja. Vad vart det här för nivå? Det här vart ju... fasen också. Oh. Kan du kolla ifall det finns trappor i den där lådan? Vid ja, portalen där. Jag har... trappor eller ladders? Trappor! Jag klantar mig lite här. Nej, det finns inte, men jag kan göra trappor. Ja, gärna. Det och, nu ska jag säga någonting som jag brukar säga. Det är hård här. Det är hård här. För att jag ska göra en liten grej upp så man kommer lite högre upp här. Ja. Som du sätter trappor runt emot den där i mitten. Åh, där. Åh, gusch. Mm. Och snyggt ska det vara. Du är dålig. Och bara för att jag sa att det skulle vara snyggt. Garanterat. Ja. Kan jag komma upp här nu? Oj, nej. De aggro på mig nu. Det går inte, softis. Nej men då får vi vänta. Vänta. Ja, jag hämtar glowstone. Så sätter vi glowstone där. Fan, lyckas jag göra hål i det? Jag vet inte. För jag såg inte det när du gick ner. Nej. Så jag har faktiskt inte en aning om hur du gjorde det där. Kyckling. Udda var det i alla fall. Jag dödade han. Kan jag få aggro om jag skjuter på den här nu, tror jag? Jag vet inte. Så kan vi ju testa att göra ombytta roller. Jag tror inte att du får aggro på honom. Tror inte det? Nej. Vi provar. Men gå inte på kantjäveln. Varför? För att du kommer att ramla ner en vacker dag när du har fått ihop alla dina gears och talents. Då kommer du att ramla ner. Men jag måste upp och fixa. Ja, men lugna dig. Du ska få prova att stå där under så ska jag försöka få aggro på dem. Vänta lite bara. Jag ska fixa den här. Som jag har förstört här uppe. När du har aggro på dem. När de har aggro på dig. Ja. Då ska du fixa det. Ja, men det är väl ingen fara. Jag ska bara upp och... Nej, vart då? Vart har jag slått sönder? Såg du inte det? Var det en synvilla? Alltså, var det någon blockbugg? Ja. Var det på denna sida, eller vad? Emot portalen, ja. Ja, nej, här är det inget hål. Det fjärde blockgraden. Nej, här är det inget hål. Nej? Ja, då måste det ha varit någon bugg. Du är en bugg. Ja, det är jag. Och en Coca-Cola. Fyra bugg och en Coca-Cola. Nu är det lite problem här, för nu har de som sagt aggro på dig. Och då dras alla mot dig, så jag kan inte skjuta på någon. Nej. För de syns inte. Ja, jag kan dra dem hit då. Ja, du måste dra dem bort. Bortanför, utanför plattan, en bra bit. Shit, vad effektivt detta var, softis. Ja, men de är ju aggro på dig nu. Ja. Ja. Men ska jag gå ut på talen då? Nej, det hjälps inte. Vänta, jag kan försöka skjuta en här. Gluggen här. Nu har jag skjutit på en. Nu får vi se om de varit arga på mig istället. Jag är inte så säker på att de blir då. De funkar lite konstigt. Ibland funkar en grej och ibland funkar den inte. Okej. Det ska jag se nu. Alltså, det kommer ner så mycket grisar här alltså. Nu sitter jag i minecarten i alla fall. Ja. Ja, jag tror inte att de är aggro på dig, för nu springer jag fram och tillbaka och då kommer de. Men stå helt still i mitten. Ja, gör det. Du sa att du sprang fram och tillbaka. Ja, men nu står jag helt still. Men vad händer då? Ingenting.
Ingen, nej. Så nu springer jag i en cirkel här nere. Ja. Det är det man inte ska behöva. Nej, så det är den som är, den som tar aggro från dem ska ju stå där uppe, ja. Där uppe från början. Ja, men jag vill ju visa. Ja, men nu är det för sent. Ja. Fan, vi får mycket med... Åh, här var det två stycken... Unbreaking 3, Bane of Atropod, Smite 2, Knockback. Nice. Okay. Kommer det skit i lådan, eller? Oh, ja. Det gör det. Jajamän, massvis med guld. Och 4 enchantade svärd. 5 enchantade svärd redan. Och en jäkla massa guld. Och en slimeblock. Och en råkyckling. Jag tar ut guldet och får se hur mycket vi har fått. Ja, gör det. 2 guldingots. 3 ja. Guldingots. Nu är det ju 4 lite som hamnar på den där, som hamnar på den där plattan. Men det skiter vi i. Japp. Jag tar alla nuggets och gör dem till ingots. Och sen ser vi vad jag blev. Ja. 19 guldingots och 4 nuggets. Okej. Okay. På den här lilla tiden. 19 guldingots, alltså 2 guldblock, 1 guldingot och 4 guldnuggets. Oh, jäklar. Ja, det är ganska snabbt. Det var mycket det, hörru. Ja. Och så fort du börjar röra på dig kommer ner igen och så kommer XP ner i mitten här. Yes, it's och vi, det finns inte en chans att vi blir träffade. Nej. Sen ser du här. Glipan. Ja. Det är till för att döda kycklingen, kycklingjockisar. Ja, jag gjorde det. Precis. Ja, då kan man stå här tror jag. Ja, det går faktiskt. Och stå här uppe. Och sen magma cube som de som är stora. Nej, jag ser fortfarande att det är trasigt här uppe. Ja, men det är inte trasigt. Jag var ju precis där uppe. Ja. Det här var ganska effektivt, du. Ja. Alltså, som sagt, vi förlorar en del. Men det är värt. Ja. För om vi inte... Vi kan göra så vi får 100% drop rate. Ja. Men... Du. Det här är du. Fan mig nära. Du. Ja. Kolla här. Kolla, yes. Kolla yes. Här. Oj. Så. Yes. Och sen... Där. Ska bara... Woohoo! Ge mig er en XP. Jag ska upp en halv till... Nej, nu har jag byggt in mig här. Vänta. Det har du gjort, ja. Inte där. Inte där, nej. Där. Om man står här så får jag också alla XP. Ja, men du får inte all loot. Jo, om vi sätter hoppers i mitten också. Så kan vi stå här och ta XP:n. Ja, det kan vi ju försöka. Varför ska man stå i mitten? Därför att det är symmetriskt. Ja, men det är det jag med. Ja, det är det faktiskt. Coolt! Ja, så kan vi faktiskt göra. Men det är just det där att om du står där och det kommer en chicken jockey, kan de slå på dig då? Nej. Om det kommer en magma cube då? Nej. Ja, då kan vi stå där. Ja, det tycker jag att vi ska fixa i ett annat avsnitt. Det tycker du, ja. För att nu tycker jag att vi går ifrån Nether en stund. Det tycker jag, det har varit så många avsnitt i Nether. Ja, det har det. Nej, det ska vi absolut göra. Då får vi 100%. Jajamän, 100% är bättre än 80%. Ja, vad blir det där? Det blir 4 16 delar som är borta. Det kan ni få skriva i kommentarerna. Jag är så trött i huvudet nu, va? Åh, fy fan. 4 16 delar, men det är ju 25%. Åh, det borde jag ju veta. 20 sa jag. Ja. Nej, 30 sa jag. Ja, 30 sa du. Ja, 25% är det ju. Det är fan, men det är en del egentligen om man tänker efter. Ja, det är det faktiskt. Nu tar jag och börjar riva den här farmen här. Ja. Alltså kaktusarmen. Ja. För den ska dö. Vad sa vi att den här ska bli? Har du silktouch så använd det. Oj jävlar. Det har jag inte. Men det, vi har det på någon har vi. Nej. Jo det har vi för det har jag hämtat. Har du satt glasblock här? Ja det har du. Det var inte jag. Nej. Jo det var det. Men det var jag som sa att du skulle göra det. Ja det var du. Nej, jag tror inte vi har det. För jag tror... Ja, jag har det någonstans här nu. För jag tror att den... Jag har haft den. Ja, den ramlade du ut med. Den ramlade jag ut med. Men jag har skaffade en till. För att Fanligt. Vi sa... Ja, precis. Fast det var järn. Ja, ja. Men det spelar ingen roll. Men nej, det spelar ingen roll. Men jag är ganska säker på att jag hade en silktouch diamant också. Eller så var det jag inte hade, utan jag hade en järn. Ja, jag hade ju diamant. Ja. Så var det faktiskt. Ja, så var det.
Men som ett förslag ifrån tittarna. Ja. Var jag byta ut det här glaset mot slimeblocks. För det ser man också igenom. Och glas kan vi faktiskt ha till annat. Andra grejer. Typ hus och sånt. När det faktiskt behöver vara glas. Yep. Vi kommer använda slimeblock en hel del av en känsla av. Ja, men det är nice för då blir det färg. Alltså det bryter av mot allt det här kobbelaktiga. Ja, plus att jag har nog inte byggt någonting med slimeblocks någonsin tror jag. Nej. Jag vet inte, jag tycker det är ett coolt block, men jag vet inte vad jag ska ha det till. Nej, men nu blir vi så här illa tvungna. Nu är vi liksom tvungna till att göra det. Ja, och sen är det ett block som vi får utan att behöva göra ett skit för. Ja. Vilket ja, också är nice. Vi behöver ju bara sätta in dem, göra dem till block. Liksom. Ja, precis. Vi behöver inte stå och hugga i flera timmar. Wait, se till när du tar bort dem här nu så att det inte ramlar ner. Ja, men vi måste sätta någonting under. Det måste vi göra. Vi måste ha vatten. Jag går och lämnar... Hål, softis! Hål! Ja, det finns en anledning till att jag brukar säga till att nu hugger jag hål här. Faktiskt. Roligt! Nej. Jag har stått där och silktouchat glas och sen ramlade ut med det. Åh, fy fasiken alltså. Och med silktouchen. Roligt! Nu får du hälla vatten här, Pucko. Jag har ingen vatten. Då får du väl hämta det då. Jag har ingen hink här. Åh, tumma upp för större hål. Ja. Vart bygger vi den här då? Vi skulle flytta på den, så var det. Ja. För att den kommer inte få plats här. Det gör den faktiskt inte. Nej. Det får den inte. Den skulle bli 5x5 i mitten ska den bli. Så du? Den måste bli 7x7 då, antar jag. Var vi här då? Ja, här kan vi göra den. Här kan vi göra den. Skulle vi inte göra... Du, det var för övrigt en tittare som sa så här. Mm. Kan inte göra två små stugor. Mm. Som vi kan bo i. Den kommentaren såg jag. Ja, för vi har ingenstans att sova. Nej. Och vi behöver ha två små stugor. Nu är det hål här. Nu är det hål där. Som du kan fälla vatten i. Ja. Ja, ska vi prioritera och sätta stugorna där? Jag tänkte lite på det. Om vi skulle ha stugorna nära Husby. Ja. Och Stugby. Stugby och Husby, ja. Husby, ja. Ja. Att vi har de här nära alla andra stugorna som vi har byggt. Och så tänkte jag att vi kunde använda, när vi gör dem, att vi faktiskt använder wool eller något som är andra färger så det blir lite färgglatt här. Absolut. Tycker jag så låter som ett bra förslag. Ja, det var det. Okej, okay, nu tar jag bort. Nej, med ditt gamla onanist. What? Det är Robert Gustafssons sketch. Nej, nej det är inte nu. Jo, akta hål, akta hål! Akta hålet! Vi måste ha, jag bygger igen det där. Ja, det gör du faktiskt. Ja, för att jag är... Bygger runt! Vi ska här. bygga runt! Ta dem där. Vad fan fick jag dem här för? För att jag inte ska ramla ut med dem här. Jag har ju fullt i mitt inventory med massa skit nu. Nu kan det hända att det kommer att lagga så här igen. Åh nej. När jag placerar de här blocken här. Kanske. Åh nej. Ja, vissa. Det går min pickaxe under alldeles snart. Okej. Okay. I'm breaking 2, efficiency 2. Varför har vi en sån här lysgrej här? En jäkla... Den rökte till i nacken på mig. Jag var tvungen att... Jaha. Var det för att det var för mörkt här, eller? För att det inte ska spåna där och för att det ser lite kul ut. Okej. Det var någon som undrade vart vi får diamanter ifrån. Eller någon. Det var ganska många som undrade vart vi får diamanter ifrån. Ja, vi tradar ju med våra villagers. Ja, vi har ju inte diamanter. Nej. Vi har diamantverktyg. Ja. Som vi har bytt oss till med villagers. Men diamanter kan man inte byta sig till. Nej, jag har faktiskt en diamantpickaxe på mig nu. Det har du. Ja, det har jag. Det har jag med mig. Jag har bara 31 juices kvar på den, va? Nej. Jo. Ja, men har du, ja, men se till att du inte dödar den då. Det spelar ingen roll. Ja! Jag måste ändå ha en till för att laga den. Då kan jag lika gärna använda den istället. Ja, men det ligger ju en halv bedrövlig här inne. Gör det? Ja. I den någon av kistorna så ligger... Här, i den här kistan tror jag ligger den. Här ligger det... Efficiency 1 på den där. Ja. Om du kan då sätta ihop dem. Jag har ändå 43 levlar. Det tycker jag du gör rätt i. Det känns lite slöseri på en vill, men. Nej, kör du för fan. Kostar 4 levlar, 3 blitt.
Alltså bara 4? Ja. Den pickaxen vart ju inte bättre av det. Nej, men den vart helare. Det vart den. Nu ska jag göra hål i vägen här igen. Det ska du. Jag är ner och dödar lite iron golems. Ja, för den här vägen var jag ju tvungen att knyckla till här bara för att den där stod där. Så nu ska jag göra den rak igen. Det ska du göra. Ja, döda gärna dem så att vi får mer järn nu. Ja, det var bara 2. Jag fattar inte varför vi inte har 3 längre. Nej, men det är kanske någon som har dött eller något. Ja, det är kanske du som har dödat någon, ja. Ja. Alltså, det fyller upp de här kisterna snabbt, alltså. När vi är inom range på mobfarmen. Ja, ja, ja. Men det är att jag tömmer den ju aldrig heller. Nej. Det är för tråkigt. Jag tömde den visserligen häromdagen. Nu är det hål i vägen. Okay. Ja. Och gick ner och tradade med villagerna. Aha. Ja, jag gör det ibland, men inte så ofta. Det här måste vi göra på fler ställen. Ja. Det här med den här lilla... Nu kan vi ju faktiskt göra så här också. Ja, fast jag inte göra. Just nu. För vi vill ha järnet. Ja. Ja. Men vart gör vi den där kaktusfarmen då? På ett annat ställe. Nu är den till där nere. Okej. Okay. Du missade att ta upp en blomma, säger jag också. Nej. Ja, vi hade fullt inventory. Aha. Alltså, nu hör jag inte när jag skjuter med pilbågen. Okej. Okay. Nu var det ingen ljud på dig istället. Oj! Men du får ju inte springa in i pilen. Nej! Det kommer flygande eldboll här. Sluta med det där. Wow. Hallå. Ja. Aggro. Nu har du tagit min aggro här. Du vet att jag kan se det här. Nej! Jag brinner softis. Åh. Nu var jag tvungen att hälla ut vatten här så att det ramlade på alla facklorna. Vi har inga facklor där. Jo, det hade vi. 5 stycken hade vi det. På... Ja, dem ja. Ja, det hade vi faktiskt. Farm. Ja, vart gör vi av den? Vad billig armé, Whippet. Jag vet. Vi ska ju flytta på kobbelgeneratorn. Ja, men vi måste även ta bort golvet här. Vi måste ta bort golvet där, ja. Det måste ju typ bli häråt. Eller vilket håll vill vi bygga åt? Här tar vi ändå bort talen. Ja, vi vill ju gärna bygga åt det hållet faktiskt, åt detta hållet. Ja, det är sant. För så. Att... Ja, men här då? Ja, vi får här bygga... ute i det här tomma här? Ja. Why not? Nej, det... Vi får... Kobbel har vi ju, för jag har ju tydligen huggit 8300 kobbel på den det här servern. Det har du tydligen gjort, ja. Och du hade typ huggit 600 eller någonting. Nej, det hade jag inte gjort. Kolla statistiken. Nu, i videon. Ja, okej. 3000 tror jag att jag hade huggit någonting där. Nej, så mycket var det inte. 2941. Och jag 8630. Det spelar ingen roll. Så att... Ja, men du har ju stått och askat, för fan! Det har jag väl inte. Jag har stått och hållit in knappen hela tiden. Det har du väl inte gjort? Jo. Inte så möjligt, ditt gamla... Jo, möjligt är det verkligen. Ja, det är det faktiskt. Men det har du inte gjort. Men då tar vi den där då. Ja. Bara bygger ut den här plattan. Vanliga kobbelsläbs då? Eller ska vi köra stonsläbs när vi ändå kan, eller? Nej, men de har vi som vägar. Ja, men fans of this! Ja? Ja, då tar vi kobbel då. Ja, men de har vi använt som vägar. Jag tror att när plattan blir större sen... Ja. Så tror jag att det kommer se rätt coolt ut med de här vägarna som går hit och dit. Det tror jag. Mm. För att då gör vi den här plattan. Och sen liksom, typ här kanske blir mitten på farmen. Då gör vi en sån stone slab väg. Det, oj, herregud. Akta här, hål här. Ja. Det var det. Varför hugger du hålet där? Det blev så. Men den här förbaskade stegen, ska den vara här? Det... varför hade vi den där? Jo, vi skulle komma upp och göra snö. Eller vad var det? Ja, vi skulle hämta snö där uppe. Ja. Du, jag tar ner den här. Men det behöver vi inte längre. Nej. Du, jag tar ner den här. Det tycker jag du gör rätt i. Ja. Ja, det gör jag. Du, jag tycker du kan ta ner den där. Ah. Ja. Ah. Nej, då vill jag inte ta ner den. Nej, då tycker jag inte göra det. Kan du tycka det, då vill jag inte göra det. Omvänd psykologi. Jajamensan. Omvänd psykos. Omvänd psyk. Hur blir det här när det blir ett hål i golvet? Nej. Va? Jag trodde jag skulle hugga hål i golvet. Det skulle du fast, inte fast göra. Fast sen gjorde jag inte det. Nej, det tycker jag inte du ska göra faktiskt. Ja, den där har jag stört mig på länge. Trappen! Nej, stegen. Ja,
ja, stegen. Ja. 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 Inte skrika så högt nu. Nej, okej. Okay. Barnen vaknar. Nej, väck inte Karot, tänkte jag på. Ja, hon är inte hemma. Nej. Jag får skrika hur mycket jag vill, för det är ingen som hör mig här. Ja. Det är jättekonstigt, alltså. Tror du att jag har suttit och skrikt här hela kvällen och Karro har legat och sovit eller vadå? Ja. Ja, nej, det har hon inte gjort. Jag skriker inte när hon är hemma. Det gör du inte. Ja, ibland när jag håller på att dö och så ramlar ner i hål. Men alltså, annars... Ja, då måste man skrika. Det kommer av sig. Det är ren reflex. Reflex. Det är ren refräng, så att säga. Du, vad kobbligt det här är. Ja, jag vet. Varför har vi ens de här väggarna här? Jag vet inte. De skulle jag vilja ta bort. Vi hade dem för att vi hade en dålig farm från början. Ja, men om vi bygger den här plattan så den typ går runt den här farmen. Ja. Då är liksom, alltså, så här vet du. Vi öppnar vi upp här så kör vi öppen planlösning. Öppen planlösning, det tycker du om? Ja, det gör jag. Nej. Nej, det gör du inte. Nej, det gör jag inte. Jag tycker om det. Då kan jag inte stänga in mig. Nej, det kan du inte. Och det vill jag göra. Ja, det vill kolla här, vad mycket trevligare. Vad spacious det vart här nu. Nu känner man liksom. Gud, vad trevligt. Känner du nu hur trevligt det vart? Vad heter det? Tai Chi eller vad heter det? Ja, Xing Chong. Den är astrevligare. Ja, men det heter ju, vad heter det? Ja, Tai Chong Chi. Nej, men du vet ju vad jag menar. Ja, men jag vet vad du menar. Vad heter det då? Jag lyssnar ju inte. Nej, men du säger ju ingenting. Det heter... det är när saker och ting ska stå rätt i rummet liksom. Ja, det blir en bra... feeling. Ja, men vad heter det kinesiska ordet? Chi. Nej, är det bara chi? Det blir en bra feeling. Du, jag tycker vi tar bort väggarna också faktiskt. Var det inte det jag höll på med? Glöm inte att trycka tummen upp för videon och glöm inte att kolla in Softies kanal. Länken finns i beskrivningen. Det finns den, absolut. Jajamän, därför vi kör ju varannan Skyblock-video som sagt. Glöm inte att skriva någonting trevligt i kommentarerna så ses vi i nästa Skyblock. Det gör vi. Jajamän. Hejdå! Hejdå! Påse.